Hej och välkomna tillbaks till delen, eller till FIFA 18. Förlåt att jag inte filmade när jag gjorde ett mål med Dybala, men ja, det var inte så stort heller. Eller jo, här kan ni se det här. Förresten, om ni inte såg det. Så, det var målet. Jag tror att det gick in. Leder fortfarande med 2-0. Ey, vad gör du mot min ros? Hon undrade varför jag delade på, eller för att jag stoppade med mening och sa så typ att inte som i förra video, att jag bara fortsatte, brydde mig inte om att säga något. Det var för att jag skulle äta och det var därför jag stoppade videon. Nej, inte så. För det är nog bättre att ha lite flera delar. Det tar inte så lång tid att ladda upp dem. Plus så är det lite roligare. Typ del 1, del 2 och så. Istället för att vara fortsätt dagen lång. Då men till exempel om ni tittar på mina videos och sen kanske ni ska göra någonting så då kan ni ni går ifrån videon. Då måste ni komma ihåg exakt den minuten. Men om det är typ 30 minuter, då är det inte så svårt heller. Då kan ni bara titta fram lättare. Så det är det jag också gör, så att ni har det lite bättre. Jag gör det för er, för att ni ska ha det lite lugnare. Oj. Men vi var. Hallå, kom då. Och kolla här. Oj! Det är Bonnie. Kom ihåg Asensio. Nej! Tusan! Asensio. Och kommer jag springa? Men det är så springer jag mycket. Makano. Ja, nu springer från halva ner. Rose! Kungen! Han skjuter Rose! Oh, rosen! Duken och rosen! Åh, nej. Vad var det där? Och så lägger han sig ner att det är så pissigt skott. Och så missar han målet också, det är det roliga. Han missar hela målet. Nej, alltså det där var bollen! Hallå, vem? Fika så mycket.
Nej, vi skjuter på den tycker jag. Är det Yasin? Marco Messi. Messi! Vänta, är det bara vänster? Nej, vet du vad? Vi kör Messi. Och så kör vi en sån här. Nej, vad gör du? Vad är det där? Det var inte det jag ville göra. Hallå, jag ville ju skruva. Okej, skit i det. Jag ville skruva in den, men har jag. Strömsamma. Okej, det ser ut som Hazard. Jag skojade, det är Hazard. What? Det där är Hazard, jag vet det. Man ser, jag tror på ansikt att det är Hazard. Det är Hazard. Oj, vilken fin fint. Marco Asensio. Du kör ett långskott med Thiago. Mitt i målet. Boom! Och han där var. Han väljer att det var. Aj, men vi gör anhävningar nästa mål. Vi gör anhävningar. Det ser så nice ut. Alltså när han bara drar upp sig. Så ser jävla coolt ut. Simmia. Drugs. Armhävningar. Vad gör du? Nej. Du ska ju göra armhävningar. Där ja, så ja. Woo! Så ja, det där är nice. Det är nice. Vänta, var det Dybala som... Okej, det där var sjukt. Var det Dybala som... Var det ju inte, det var ju P. Nu är det en annan låt! Tusan! Det är inte den där... Åh, Pedro. Målvakt, ska vi lägga in här? Nej, vad ska jag nu? Det är det sjukaste man kan göra på mig. Fan, nej, jag byter målvakt mitt i en match. Byt ut Messi. Nej, det låter Messi också. Hon ser ju så trött ut. Hon gammal. Nej, han är förresten inte. Han är inte så gammal. Men han ser gammal ut. Det måste vi ändå erkänna. Han ser mycket gammal än vad Ronaldo gör. Men nej, det är alltså. Nej, du måste dra mig baklänges. Vad är det där? Gör lite annat med. Igen, varför måste vi alltid komma till Dybala? Vad ska jag göra här med här? Nej. Dybala är ju bäst på att göra här med här. Han är kung. Mertens, ska han göra ett mål någon gång? Men alltså Mertens som missat typ 50 gånger den här matchen. Nej då, förresten inte. Han har inte missat en gång förutom nu. Om jag tänker efter. Nej, alltså hur dåligt. Om det är Pedro eller... Vänta, det var Pedro eller jag snackar. Vem är det? Vem är det? Var det Dybbe? Det var ju Thiago och Dybbe som gör massa mål. Var det Pedro? Vad är det som snackar om? Alltså Messi verkar inte göra någonting. Det är därför han är så utvilad.
Jag tycker vi byter ut. Jag har i alla fall gjort lite med missing någonting. Pedro gjorde mycket i förra matchen. Alltså. Men titta nu när han går ut. Aj, det är så fint. Kolla, hej då Messi. Han bara, ja, kom igen nu, kör på. Åh, Messi. Mertens. Fabrica. Vadå Fabrica? Fabrica. Ronaldo, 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 Ronaldo. Ronaldo is running. Men vad gör du? Nej, vad gör du? Vad händer? Mertens. Ronaldinho. Rose. Thiago. Dybala. Dybala och Thiago har gjort riktigt mycket. Ja. Ronaldo och Thiago, vilket team. Nej, men vad var det där? Dybala och Thiago, alltså det är helt fantastiskt för att få jobba. Jag tror det är Pedro faktiskt. Nej, där gör han den, där gör han den. Det är Dybala, jag vet inte. Varför? Titta på hans mål. Titta på Dybalas mål. Alltså, 5 mål Dybala, 3 mål Thiago. Alltså, men jag vet inte, jag ska göra till och med Dybala nu. Vad som händer med den där listan. Ska jag hitta Mertens? Dybala, där är han. Nej! Vad gör du? Fäta. Ja, men nej, men det är vi inte. Nej, vi kör en tackling. Jag tror att de missar för en sekund. Diego, vänta, är det Pedro? Ja, visst. Pedro. Han gjorde det väldigt bra. Tar. Alltså kan du sluta? Dumma. Jag hoppas att jag tar ner någon nu. Jag vill köra YOLO med någon som är. YOLO! Alltså YOLO! Målvakt precis, målvakt och snabbast. Och vem var det? Om det är Dybala så är det helt sjukt. Är det Dybala? Det är Ronaldo! Yeah! Oj, ser du seriös han var? Alltså, men jag missade min målvakt. Det är lugnt. Nej, men jag måste göra till honom med Dybala. Där är han. Jag ska inte byta på honom. Dybala. Jag måste göra mål. Ja, men kom igen. Dybala, hej, hör du? Inte tackla Dybala, hör du? Dybala, där är jag. Ronaldo 1 och sen Thiago 3.
Alltså Dibbe, han är ju legend i den appen. Nej, jag skulle köra med Navas. Jag vill testa Navas. Jag vill testa, men vi kör med Navas. Vi kör med Navas. Han är det mest och någon mest. Eller som orkar mest. Så vi kör med Navas. Det där är så mycket frispark. Vi måste ha kommit här bara. What the heck? You'll not touch me again. Min 11-0, det kan inte vara så svårt att göra det. Om vi har gjort 10-1. Nu blir det 10-0. Om vi har 11-1. Pedro! Pedro! Nej, Pedro måste missa. Alltså hur mycket offside måste de ha för att det står? Oj, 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 oj! Det där målet! Det där är fantastiskt! Det där målet är fantastiskt, alltså. Men är det Rose? Skojar du med mig? Alltså, det där målet. Det där kan inte bli bättre. Kolla, brusta, sen bara boja. Med vänstern, det där är fint, alltså. Jaha, det var tar. Det är den där skiten. Ja, det är riktigt superhjälta. Can I be a superhero? Superhero. Ja, men vänta, blås av. Det var ju därför jag sköt i vägen. Så. Ja, men vi kör på kemin. Det blir lite roligare. Och vi får Roy. Det var ju fan rädd. Ja, vi måste köra på kemin. Eller måste vi? Ska vi köra på kemin? För jag tycker verkligen inte det. Nej, jag vet inte. Jag tycker du kör på kemin. Oh my god, vad mycket mer, alltså det där tog ner. Det var mycket mer det där ger. Mycket mer det där ger. Det där är sjukt. Jag måste lägga upp det till mig. Och det är inte till mig. Tusen! Eller ska vi köra på den då? Vi behöver inte direkt köra med. Nej, vi kör på detta. Oj, vänta lite! Jaha! Det är proffs helt plötsligt. Ja, men det är lugnt för vi vinner det här. Alltså vi har ju världens bästa lag. Jesus Christ, vad var det där? Det där var terrible. Crossbar challenge! Oh my god, det där är terrifying.
Nu är det proffs. Som jag typ nästan alltid kör. Jag. Men det här kan vara lite lättare. Eller inte. Det var visst mycket svårare. Ska vi alltid vinna på two wins, eller vadå? Här kan vi inte vinna. Nej, jag är faktiskt, jag hänger inte med här. Jag håller inte med här. Vi ska inte förlora. Vad vi än gör så ska vi inte förlora. Så nu kör vi. På riktigt, okej, kom igen. Alltså hur gör de? Det där är hack. Det är shit, det är nog. Men hej, det där är gulligt. Det kan väl bli hållit ihop kemin. Tänk om jag tänker när jag tänker efter. Det kan väl ha hållit ihop kemin. Det är jättemycket straff. Åh ja, tillbaks till spelet. Trots att det verkar som att vi förlorar. Det gör det verkligen. Det där är... Vad heter det? Det där är frispark, men inte min. Nej, domar. Jag skulle köra på simproffs. Varför kör jag på simproffs? Alltså det är alltid så när jag kör på proffs. Jag har alltid så en otur. Nej, titta där. Tack så mycket. De gör ju så spring lite. Får jobba lite. Men det verkar som att spika. Ljuger lite, eller lurar oss. Jag är i kontakt ett enda skott när jag är där. Tack! Enda som jobbar. Tidigare. Kan du ringa en gång med den? Jag tror det var... Men de har ju också en bättre låt. Har ni inte här. Alltså de vill gå till jobba.
Well, we wonder if the second half is going to be like the first, one-sided. There's some potential in this move. Där gör det sitter igen. Tack så mycket. Vem var det i valet som jag? Nej, det var Sensio. Det är inte alls för Sensio. Tack. Ett avgäck, 2 minuter gör vi mål. Det är så ja. Och då får jag inte göra fler mål. För om jag gör det så är det kört. Och jag menar det. Ronaldo. Ronaldo, kom igen. Kom igen, Ronaldo. Ronaldo! Nej! Åh, Ronaldo! Nej! Hur tog jag den där? Ja då, Ronaldo sätter den. Tack så mycket. Tack Ronaldo. Nu är vi tillbaka i spelet. Det ser vi till och med. Innan spelade vi bara typ vilt spel. Men nu, nej. Det är inte komma två eller två vinster som förra gången. Det var inte riktigt. Bra, nej, bra, bra, bra. Det var bra att du tog det med klacken. Nej, Asensio! Vänta, vad är alla? Vad är alla? Jag kom ju helt fri, vad är alla? Jag tror att den där var inne, jag tror att den var inne faktiskt. Men jag tror att vi hinner göra ett till, det tror jag faktiskt.
side of his play. Nej, vi gör lite byte faktiskt. Och det där. Oh my god. Nej, vi tar han där och sen tar vi han där. Ibbe kör vi där. Rose kanske vi ska byta, men inte nu. Ja, vi har inte ens några backar direkt. Ronaldo med sina nickar sätter aldrig en nick. Moving forward with some danger to the opposition now they're here. Messi! Hur gör vi det här? Han leder med 3-0. Sen andra halvlek och det bara går 10 minuter. 20 minuter faktiskt. Och så gör vi det här. Alltså, vad är det här? Hur? Kolla där. Vad har vi gjort? Alltså det här är fantastiskt. Men det är bra att vi gör mål här. Oh, tack så mycket. Det skulle nog gått lite bättre om vi skulle haft Suarez, så att säga faktiskt. Men ändå är det fantastiskt. Att vi har klarat oss så här. Vadå? Han brinner. Åh, tack så mycket. Han brinner den. Vi måste göra ett mål så vinner vi den här rundan. Alltså det här är säkert det, det här är säkert det jobbigaste rundan som vi har kört bra. Det här är boom. Alltså det här är så. Det är så stressande. Jag vet inte vad som kommer hända. Kommer vi göra mål? Kommer han göra mål? Det här är jag skakar. Nej. Alltså han liknar barnen när han kommer hem till. Pappa igen. Okej, nu har den nice. Nu kan vi sätta den skåp med den. Det kommer inte med. Nej, han har sån tur den här grabben. Det vi kör ju. Eller vi kör ju någon spring. Nej, jag vet inte om vi kör. Datorn. Kompliken. Men ändå, det här är så stressande. För det är fortfarande att slösa igen då, Coins, och det är... Nej.